du får ju börja. Hej, vi, då har vi tänkt prova en kvällsgodis. Vi har lagt i en brädspåse. Ralphs påse. I Amerika. Jag ska bara sätta upp en. Amen. Först har vi Starbucks. Nej. Den här har vi. Antar att det är någon typ. Jag vet inte om ni ser, men... Antar att det är något. Shall we try them? Ja, ja. Ska jag börja eller? Ja, jag börjar. Oj. Jag snabbt ljuset, tror jag. Jag tar också en gul box. Så gummi typ, känns det. Cherry, orange, strawberry and lemon. Har du någon lemon då? Vi tog citron. Vill du ha en till? Den också. Kan ta orange. Vad var det för smak? Apelsin tror jag. Cherry. Vad är det cherry? Nej, skojar bara. Nej, apelsin. Den var god, va? Jag tog du med på den dina? Sen har vi M&M's. Jag kan inte ha den. M&M's bar, nej. En chokladkaka. Min chocolate M&M's. Bar with minis. Okej, och... Omnis igen. Jag kan inte ha den. Antagligen är det en chokladkaka med M&M's. Ja. Oj, gud vad den var. Ja, den är lite krossad. Så ser den ut. Jag vet inte om ni ser, men... Mm. Ja. Smakar som den här chokladen i kalendrar. Nej, eller chokladkalendrar. Vilka har du med då? Den här jag visar. Fina bakgrudskaps. Folk undrar vad jag håller på med säkert. Skit är samma. De är lite spänta som sagt. Ja. Och det luktar väldigt mycket jordnötssmör. Men loss. Så. Here we go. Ja, det var inte lika. Nej, men faktiskt inte. Alltså, jag älskar ruset. Tycker det är så gott. Alltså, jag är inte för Jonas Mörs direkt, så du kan ta min om du vill ha. Alltså, jag... Men jag lägger den där på bordet för mig. Ja, men drömmer kanske vill ha den. Jag tror inte mamma, jag tror inte min morsa äter sånt, tror inte. Mm. Kan jag fråga? Det kan jag göra. Det är så. Ja, pipo. Alltså jag mäktar dem, men det är de. Vad har du med då? Sen har vi Gobstoppers. Your break is the chain's color flavor. Så här ser de ut. Jag tänkte det var som Anty som du vet spinner ner alla du vet. Han kan visa som man kanske den upp och ner på. Jag vet inte. Nej, det var inte. Vilken färg vill du ha? Jag kan ta bara någon. Mörklilla. Vilka smaker är det då? Vad hata? Au. Mm, det var hårdare. Typ 500.
Jo, smakar det här som. Den lilla jag fick. Förlåt om vi smaskade, inte meningen alltså. Jag lovar. Jag har inte gått ut min hän. Nej, inte heller. Det är de ser. Everlasting. Nej men nej. Ännu mer jonat. Du kan ta den alltså, du får smaka. Det är inte jonsmör, det är bara jonat. Jo men du får smaka den ändå. I don't like peanut butter. Om det inte ens peanut butter. Du får visa för kameran. Butterfingers. Butterfinger. Jaha, den var bara med ut. Jag kan smaka en bit. Alltså inte jättegod faktiskt. Nej. Har du större krav på den här faktiskt? Åh gud vad salta. Ja, det var väldigt salta. Det är hur många kvar är det? Sista. Är det? Jag tror det är sista. Det är inte mer vet. Ja. Twinkie. Åh, det är sån här äcklig jävel. Äcklig. Ja, men Thomas skulle stressa den svaste med utan choklad. Det är sån här gräddby. De dricker ju sånt i vin. Typ. Vin? Ja, alltså det är en sån här... Han ser så prosigt. Det är typ gräddby, du vet. Vill du ha för att jag älskar vad jag... Det smakar typ som fulltårta. Mm, så har jag köpt fulltårta. Hä? Så har jag köpt fulltårta. Mm. Nej då, det var allt jag hade. Tack för att ni har tittat idag. Agnes kommer säkert tillbaka med något nytt, jag vet inte. Ja. Vad har du planerat? Alltså, vad du inte. Liksom... Men vi ses nästa. Bye!